Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det är destruktiv syn på pengar, hur pengar växer och hur man blir rik framförallt. Genom att blåsa andra människor. Hej och välkomna till ett nytt sommaravsnitt i vår sommarpyntade studio med en nästan lika sommarpyntad Jonas Malmborg som är kollega på EFN och programledare för Mammons rike bland annat. Tack! Fint att du är här. Idag tänkte jag att vi ska prata lite om det faktum att allt fler unga börjar spara på börsen och då framför allt killar. Du hade läst en studie. Ja, jag läste en studie som sa att närmare en fjärdedel, alltså var fjärde kille i åldern 18-24 har ett nätmäklarkonto. Alltså ett sånt investeringssparkonto. Ja, absolut. Eller de kan ju ha en depå också. Ja. Men de köper och säljer aktier. Nästan var fjärde kille i 18-24 års åldern. Det är ju sjukt många. Det är jättemånga. Ja, och sen hittade vi tyvärr inte motsvarande siffra för tjejer. Men allt pekar ju på, vi vet att tjejer sparar ju mindre än killar. Vi vet också att killar som kollektiv är mer sugna på att spekulera och ta risk med sina pengar och jaga rikedom. Ja. Tjejer och killar har uppenbarligen olika sparande beteende och olika syn på sitt sparande. Varför man sparar och varför man köper och säljer aktier. Ja. Och vad tänker du då kring att så pass många killar har någon slags aktieinnehav eller liksom placerar och investerar? Ja, men först så blev jag lite så här, lite deppig. Jag tänkte, hur gjorde jag själv i den här åldern? La jag undan pengar och sparade för att bli rik eller köpa till min första bostad? Nej, möjligtvis om jag sparade saker, det var för att jag skulle sticka ut på en resa, åka till Asien eller ville köpa en gitarr eller min första bil. Yeah. Jag tycker ju att alltså när jag ser tillbaka på mig själv i den åldern så jag la inte undan några pengar, utan det jag tänkte att det är något man gör sen när man får sitt första jobb. Ja, jag tänker också att när man är 18-24 sannolikt så pluggar man ju eller har sitt första jobb där man inte har så mycket lön. Då undrar jag så här, vilka pengar? Hur mycket blir det över? Ja, det undrar jag det också. Men och sen så tänkte jag på det här. Är det jättebra? Det hörs ju alltid när man pratar om att svenskar, så många sparar i fonder och aktier. Det är jättebra. Då förstår man hur ekonomin funkar och sådär. Men jag undrar, hur bra är det där egentligen att de här 25% av killarna köper och säljer aktier? Är det enbart positivt? Utveckla. Nej, men jag tänker att så här, det finns ju olika motiv. Jag tänker att undersökningar som har gjorts här de gör ju gällande att kvinnor i högre utsträckning sparar, liksom lägger undan långsiktigt för att kanske göra sin första investering. Kanske liksom en kontantinsats till sin första lägenhet, eller om man vill gå en utbildning som kostar till exempel. Medan då motiven för killarna i högre utsträckning är för att bli miljonärer. Man vill liksom späcka ihop till en liten förmögenhet. Och har man 1 miljon då kan man sen fortsätta späcka så att man får 5 miljoner, 10 miljoner. Och sen bli ekonomiskt oberoende och sluta jobba. Och det om man ska hårdedra det. Ja, det ska man. Och det undrar jag om det är så sunt egentligen. Jag tänker på att om du tittar på plattformen som förut hette Twitter, som nu heter X, och så finns det en liten finans-Twitter-utpost här. Ja. Det är ju en överväldigande majoritet snubbar. Ja, och de har en ganska tydlig politisk åsikt, och till skillnad från dig och mig kanske så har de ju väldigt fin bild av Alexander Ernstberger, den dömde brottslingen. Han har ju på något sätt i sociala medier bland unga människor blivit lite av en hjälte. Han är swag. Men då blir ju frågan så här, är det ett problem att så många killar
och hoppas jag i större utsträckning tjejer börjar spara på börsen. Alltså ja och nej, för att jag tänker att det här idealet där man ska bröla loss och där pengar kommer först och allt annat och mänskliga relationer är sekundärt, inte så charmigt. Däremot om vi tittar på hur samhället ser ut och det faktum att man vill ha en massa saker och det är väldigt lätt att så att säga hamna på minus rent ekonomiskt. Är det inte bättre då att folk blir intresserade av liksom, här är mina pengar, de ska jag ta hand om. Det är jättebra att man sparar och det är jättebra att man sparar långsiktigt. Men en sak vet vi från oändligt många vetenskapliga studier som har gjorts i detta, det är att det är väldigt svårt, även om du är påläst och erfaren, väldigt svårt att överlista aktiemarknaden. Att köpa en aktie till ett fantastiskt bra pris och sen sälja den till ett ännu bättre pris. Det är jättesvårt. Det som däremot lönar sig, det är att långsiktigt gneta på, lägga undan pengar, spara i fonder eller aktier och sen efter 5-10 år casha hem på dem. Det lönar sig. Men att liksom överlista analytiker, marknaden, förvaltare, köpa och sälja aktier, det är jättesvårt och de flesta misslyckas. Så att de här killarna i 18-24 års åldern, det är inte så att alla de sitter och späckar i aktier. Men de kommer nu, jag skulle återigen så tror jag att den kvinnliga strategin är den mer smarta. Och i min värld så är Alexander Ernstberg ingen hjälte. Och han killen där bakom din rygg. Som har rosett. Ja, som har rosett. Det här är ju en film som är liksom det är en satir över den giriga finanssektorn. Men han har ju också på något sätt blivit någon slags role model. Det var ju inte riktigt så det var tänkt och jag tror att det där är ganska destruktiv det är destruktiv syn på pengar, hur pengar växer och hur man blir rik framförallt genom att blåsa andra människor. Jag tycker att du gör en väldigt klok poäng som vi kommer tillbaka till i den här podden ofta när folk blir lurade eller har gjort misstag. Och det är den mänskliga instinkten att tro att man är lite smartare än alla andra. Att man kan göra de där klippen, att jag har den här informationen. Och det som du betonar, vilket inte kan sägas nog, det är så här, det går inte. Huset vinner alltid, så den säkraste strategin är att sprida sina risker och sitta kvar över lång tid. Man kan inte säga så här, Magda, att det är svårt att överlista marknaden. Regel nummer 1. Regel nummer 2. Det är fult att lura andra människor på pengar och bli rik på det sättet. Jag kunde inte hålla med mer. On that note, vi lämnar det där. Ja. Det är fult att lura folk. Och det är svårt att överlista marknaden. Så man ska vara en redig typ, man ska hålla i. Och regel nummer 3 kanske är att spara långsiktigt, konsekvent och det är också viktigt att ha en god nattsömn. Så att man liksom köper en aktie och så ska man kanske inte ska, eller en fond, titta på den 4 gånger om dagen utan man ska kunna gå och lägga sig i trygg förvissning om att de här pengarna de går upp och går ner men över tid så har de en tendens att växa och bli lite mer. Ni förstår ju varför vi ville ha hit Jonas. Hörrni, ut och spring i sommarsolen nu igen. Tack så hemskt mycket för idag. Tack. Tja! Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap, plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.